One year of poetry, new words every day. How long is a year, I wonder? Can we read this out, please? Imorgon är morgondagen morgondag. Hinner jag gå och köpa mjölk? Var hittar jag tiden att landa? Hur finner jag lugn? Jag brukar ställa frågor för att undvika svar, ungefär så. Men ibland är frågorna ledande och innehåller svar. Poesin är grunden till språk. Det handlar om tid. Det är oundvikligt. De qué se trata esto? ¿Puedo esto abrir puertas en la mente? En vinkel vilken genom ljuset faller. Faller snett eller i linje. En sned linje drar genom rummet. Tills den drar in mot en vägg. Men solen rör sig när jorden rund, runda klot. Klot som rullar, det uppstår dova ljud. Ljud som växer sig starkare och starkare. Tills det upptar hela mitt väsen. Du tror först att ljudet kommer utifrån, men det kommer inifrån. Det är ditt jag som talar. Try not to move. It might stop itself. Try not to move. It might stop by itself. Bara ät upp, vi går ut sen. Vulkanen har varit lugn så länge. Hungern driver oss framåt. Vi måste finna mat. Trots att himlen är så mörk. Det har blivit så på sista tiden. Jag blandar ihop livet med text och med fjolårets biobesök. Blanda, blanda, blanda. Språket förenas. Samma spanska som svenska.